runda. Frölunda gjorde ytterligare en skjut. Är det mål? Är det mål? Det är reducerat. Det är 1-2 mot Hanna. Så det är klockan 7. Jag hoppas att det är mycket folk som stöttar Vårdbara. Det är mål! Jo, Nikola gör sitt andra mål. Det är kvitterat här i Skandinavien 17-32. Det är en rafflad utmaning vi får här. Det är en chans till Vårdbara. Det är en grönhet. Det är en kvittering. Det är 2-2 på tavlan.